Ja, det här måste gå som fan. Har man investerat i den nya Audi RS6 C8 så kan man slås av att bilen låter lite tystare än generationerna innan. C7 låter ju betydligt aggressivare. Vi har analyserat projektet, vi har tittat på bilen och det är en av få bilar, kombis, som utstrålar så mycket muskulärt, så mycket kraft, så mycket feeling som den här bilen. Därför tänkte vi beskriva för er vad man kan göra för att förfina och skapa den känsla som många eftersöker. Så i det här fallet så har vi fokat på främre rören från turbo och ner och vi har tittat speciellt på katalysatorerna. Så vi ersätter främre rören med race-katalysatorer som är gjorda för Svensk Bilprovnings lagkrav. Och med det så tänkte jag beskriva och visa lite grann hur det ser ut rent tekniskt. Vi kan börja med främre röret. Det ser ut så här. Det är lite lambdaanslutningar, det är lite tryckvaktsgivare och annat då. Men det intressanta är just katalysatorsubstratet. Titta vad trångt det är och vad mycket små fina kanaler hela katalysatorn har. Och varför? Jo, det är för att skapa så mycket kontaktyta som möjligt för ädelmetallerna så att du kan få den katalytiska reningen och fungera bra. För den här stora ytan som skapas inne i katalysatorn är ju gigantisk. Man pratar om kanske en fotbollsplan i storlek. Och för att få strålningsvärmen att inte komma ut i motorrummet och annat då, så är den ju isolerad med den här hårdgjorda isoleringen. Och för att säkerställa att allting funkar med både passform och funktion mot originalsystemet, då är det viktigt att man bygger en svetsfixtur och man gör en prototyp så att vi kan reproducera det här i serieproduktion sen. Våran marknad är ju både i Europa och ute i världen för att kunna skicka de här produkterna till våra återförsäljare runt omkring. Och då har vi gjort en fixtur här. Våran eminenta Kenneth Nord som har gjort både prototypen och fixturen så att det här blir funktionsvänligt och passformsmässigt topp. Och här kan ni se skillnaden på katalysatorn som vi använder. Och det är en 200 cells katalysator som har väldigt mycket beläggning på sig. Och det är ju för att möta nutidens avgaskrav. För att du ska klara Svensk Bilprovning med gott mått. Så isolerar vi med en rostfri plåt som är 0,2 mm tjock. Till det så lägger vi en isolator av iglas som är 5 mm tjock emellan då, som tar upp värmestrålningen. Så har vi tigsvetsat med rotgas alla skarver och anslutningar som ni ser här, både tryckvaktsgivare och lambdasonsanslutning. Vad kan man få för toner ur den om man blåser i den? Och så här kan man få det att låta. Teo! Hafnafjördur! Hallå Jocke! Ja, du är rolig. Får vi komma iväg här? Ja. 6,2 kilo. 3,6. Oj. 3,6 kilo. Det var lite bättre. Ja, det är bra. Nästan 50%. Gånger 2. Gånger 2. Det blir 100. 100% lägre vikt. Hur tänkte vi då? Nej, vi får nog räkna på det här. Skitbra, då har vi en plan. Japp.
Nu har vi mätt en RS6 före ni byggde om den. Ja. Som man ska göra. För att kunna se vad det blir egentligen. Den är 432 på hjulen. Ja. Men den har ju lite små effektpucklar som man ser. Den dippar lite, ser man på original. Men det har ni lyckats få bort på Det ser man ju nu. optimeringen. Det är en väsentligt jämnare effektkurva på... Ja. Och att det är 100 hästar till överallt på hjulen. Från 3000 varv så är det 100 till hela vägen. Det är imponerande. Och original vridmoment är 669 och nu är det 919. 919 Redan vid 2700 varv. Det är en big power. Dra bra. Jag är supernöjd med effekten. Vad Stor säger du skillnad. själv då? Är det bra eller? Ja, det här måste gå som fan. Ja. Men då tycker jag vi frågar kunden om man är nöjd. Är det kul med tv? Nej. Ja, sådär då har vi satt pricken över i. Vad är det vi egentligen vi gör? Vad är orsaken till att du ringer till oss så? Jag har haft bilen ett år och man börjar titta efter lite annat. Så tänkte jag, ja, om man fick lite bättre ljud i bilen kanske man nöjer sig något år till, och så hade jag goda vitsord om er då. Ja. Ringde jag. Det är roligt. Och det är rätt häftigt. Du har köpt alltså en av världens kanske bästa serieproducerade kombibilar som Audi RS6 C8. Det var bra redan på C7-tiden, men nu är den än bättre. Vad är den stora skillnaden som du känner nu då? Jag har inte hunnit testa så mycket. Varannan dag är det ju is på vägarna så, Ja. och jag har sommardäcken på, men framförallt så ljudet. Så jag är supernöjd med det. Nej, kul. Ja, vi har alltså bytt främre rör med racekatalysatorer som är godkända för Svensk Bilprovning. Det är viktigt att poängtera då. Och sen lägger man på en mjukvara då. Så vi optimerar bilen så att vi kalibrerar bränsle och laddtryck i förhållande för de skandinaviska förhållanden med lufttryck och så då. Och inte minst att vi åker på 98 oktan. För det är ju bra att få så mycket energi som möjligt i bränslet. Så det här Powerpack som vi håller på nu och jobbar framåt för dig som premiumkund och för er där hemma som kanske också sitter på kammaren och funderar att man skulle vilja förfina sin kanske livskamrat och sin hobbybil om man vill göra någonting annat. Och idag, det handlar ju om att göra rätt saker. Och i det här, nu kan vi verifiera att vi får ungefär 105 hjulhästar mer för den här operationen med just mjukvaran och främre rören. Och vad händer då? Vi ökar verkningsgraden på motorn, allting går lättare. Gör även att konsumtionen kommer att gå ner under steady state när man bara cruisar liksom så då. Så att då blir bilen lite bränslesnålare också. Det är bra, framförallt idag när vi tänker på miljön så mycket som möjligt. Ertan, har du något att tillägga? Nej, business as usual, säger han som bygger motorer på 6000 hästkrafter eller mer. 3300 är mitt. 3 det är ju ingenting. Fan, jag är skitnöjd. Ja.